Jag har alltid älskat att läsa böcker ända sedan jag var jätteliten. Och självklart så började jag med att läsa böcker som var i textbokform, som ni ser här. Papper, som ni kan se här. Och jag älskade att läsa, det var så himla avkopplande att kunna göra det. Men efter ett tag så började jag upptäcka att texten som ni kan se här är ju väldigt, väldigt liten. Och man kan inte bestämma själv hur många ord det ska vara på en sida och så. Och jag kunde inte lätt bara göra texten större, om ni förstår vad jag menar. Så efter ett tag så tyckte jag det var lite besvärligt att läsa stora, tjocka böcker som den här. Jag tyckte det var lite jobbigt faktiskt. Så jag började bli intresserad av att kanske börja läsa på min iPhone istället. Eller på min iPad som vi har här. iPad Air 4 som ni kanske ser här. Så efter ett tag så började jag tro att det här kan ju vara häftigt att kunna läsa på en iPad. Så då kunde man ju ha texten till fullo på skärmen. Och hur mycket text man ville på en gång och så vidare. Och jag kunde även använda text-to-speech så jag kunde läsa upp det här samtidigt medan jag läste boken genom att bara göra så här. Myself in the classroom, that's what I did. I could not throw myself down the playing field, but I did throw myself into my studies. And thereafter I became president of my social club, the Hellfires, I presume Woodward asked. Och det funkade jättebra. Jag tyckte det var fantastiskt att kunna läsa böcker på det här sättet. Jag kunde speeda upp mitt läsande genom att höja hastigheten på texten som blev uppläst med text-to-speech. Och jag kunde då läsa boken samtidigt och jag tyckte det här var ett fantastiskt, fantastiskt sätt. Och jag kunde göra det på min iPhone och min iPad. Allting i synk. Jag använde Apple Books-appen för att göra det. Och när jag gjorde det så började jag upptäcka att Apple Books-appen är väldigt locked in. När du köper böcker i Apple Books-appen så kan du inte läsa dem någon annanstans. De finns bara där och du kan inte ta med dem till en annan app eller någonting. Det tyckte jag inte riktigt om. Och sen efter ett tag när jag hade läst väldigt mycket så började jag upptäcka att mina ögon blev väldigt trötta. Och efter ett tag så till och med blev jag så att jag fick huvudvärk av att läsa på min iPhone till exempel. Så det var väldigt jobbigt. Så efter ett tag när jag hade läst på min iPhone och iPad så upptäckte jag att det var skärmens fel. På min senaste iPhone 13 Pro Max här till exempel. De senaste iPhones har ju någonting som heter PWM. Dimming på skärmarna som gör att skärmen flimrar. Det är nästan som man kan se den rulla. Om man har undersöker det så kan du se PWM. Det gör att det flimrar jättemycket på skärmen. Och det går inte att undvika på OLED och sådana skärmar. För att AMOLED och OLED har den tekniken med PWM dimming. Så det innebär att man får lätt huvudvärk. Man får till och med lite yrsel kan du få. Och som sagt väldigt trötta ögon. Och då tänkte jag så här, jag älskar att läsa böcker på min iPhone och min iPad. Men jag vill ju fortfarande inte ha huvudvärk när jag gör det. Så att, vad ska jag göra istället? Ja, då började jag undersöka med e-bokläsare. E-readers. De har ju en e-ink-skärm. Som gör att skärmen ser ut nästan som papper. Så att man kan väldigt enkelt läsa på dem. Och som ni ser här kan man göra texten mindre och större jätteenkelt. Det är liksom, du kan göra hur liten och hur stor du vill. Väldigt enkelt att göra och du kan bläddra sidor väldigt enkelt. Så e-bokläsare tänkte jag, det måste ju vara perfekt för mig. Då kan man ju läsa jättemycket böcker och utan att ögonen blir trötta. Men samtidigt så kunde jag inte använda text-to-speech längre. Så jag kunde inte läsa böcker samtidigt som jag fick dem upplästa för mig. Så jag kunde läsa böcker snabbare. Det gick inte längre. Den första e-bokläsaren jag köpte i hela mitt liv var den här. Det var Kobo Libra H2O. Och jag tyckte den var jättebra och jätteskön att läsa på. Men efter ett tag så upptäckte jag också att formatet på den gillar inte jag. Den är så fyrkantig liksom och knapparna satt på fel ställen. Det var inget skönt att sitta och läsa böcker på den. Så då köpte jag ju den här mindre Kobo Klara 2e
som den heter. Den är ganska ny. Kobo Klara 2E. Men den var ju väldigt liten. Du kunde hålla den enkelt i en hand. Du kunde liksom läsa väldigt bra på den. Och kunde läsa mycket mer oftare på den. Den var så lätt och hålla i. Väldigt tunn. Samtidigt väldigt plastig måste jag säga. Det är otroligt plastig. Så jättedålig byggkvalitet tycker jag. Men så den läste jag ett tag på. Jag tyckte allting var guld och gröna skogar i början. Men så efter ett tag igen då så började jag tänka så här. Jag kan inte läsa överallt. Även fast jag har med mig den här lilla Kobo Klara 2E i väskan eller sådär. Så det blir ju inte av att jag till exempel läser om jag står i en kö eller om jag väntar någonstans. Eller om jag till och med är på toa. Det är inte, då har jag inte den med mig. Så då blir det ju inte läst. Jag kanske vill läsa några rader då och då när jag har tid över liksom. Och det blir ju inte det med en e-bokläsare. Man läser inte precis överallt när man får en lucka. Och det är så jag vill läsa böcker. Så det var jättesvårt. Så ingen av de här två funkade riktigt för mig på grund av det. Så då började jag upptäcka andra e-bokläsare. Började forska med att läsa. Så YouTube-videos som andra e-bokläsare. Pocketbook, Books, e-bokläsare och allting. Men till slut så beslutade jag faktiskt för att köpa en Kindle. En Kindle Paperwhite. Den senaste Kindle Paperwhite. Jag tror det är 11:e utgåvan om jag inte misstar mig. Och det förändrade faktiskt allting för mig. Efter att jag har köpt den här så förändrade det allt. För att du kan använda Kindle-appen på din iPhone och på din iPad. Mycket, mycket enkelt. Och allting är i synk. Så om jag läser en bok på min Kindle. Jag kan läsa samma bok på min iPad och min iPhone. Och allting är i synk. Bokmärken, noteringar, highlights. Allt är i synk. Alla böcker synkas. Så det var ju helt fantastiskt. För då kunde jag helt plötsligt läsa böcker med text-to-speech på min iPhone och min iPad. Och när jag vill ha lite mer relax-tid så att säga, till exempel i mörkret när jag ska sova, kunde jag läsa på min Kindle och även utomhus i direkt solljus. För det är fantastiskt att läsa på e-bokläsare med e-ink-skärmar i direkt solljus. Det är en otrolig känsla. Det funkar så bra jämfört med att läsa på en iPhone eller en iPad i solen. Det går liksom inte. Men det funkar klockrent med en e-bokläsare. Så i mörker och i direkt solljus, då föredrar jag läsa på min Kindle Paperwhite. Och den är så skön att hålla, jättebra byggkvalitet. Jag älskar den här gummiaktiga baksidan att hålla i den och allt det där. Så jag riktigt älskar min Kindle Paperwhite. Den är så fantastisk faktiskt. Så där förändrade allt för mig. Så nu kan jag alltså som sagt läsa allting i precis perfekt synk på min iPhone, iPad och Kindle Paperwhite. Så precis som jag vill ha det. Och du skulle ju kunna synka böcker på en Kobo e-bokläsare med en iPhone och iPad också om du använder Kobo-appen på din iPhone och iPad. Men det funkar bara med böcker du köper i Kobo Store. Så en Kobo e-bokläsare är i min mening mer lockdown och locked in än vad en Kindle, Amazon Kindle device är. En Amazon Kindle kan du föra över böcker jätteenkelt från din dator som du har köpt i vilken affär som helst. Du kan använda Calibre mjukvaran på en dator, föra över böckerna hur enkelt som helst till en Kindle. Det kan du göra med en Kobo också, men då måste de vara DRM-fria givetvis, och det måste de vara på en Kindle också. Men så fort du för över böckerna på en Kobo som är inte från Kobo Store, då kan du inte synka dem med en iPad eller en iPhone. Det går inte med en Kobo e-bokläsare. Du kan inte synka med en iPhone eller en iPad. Det är en omöjlighet. Du kan bara göra det med böcker du köper i Kobo Store. Men på en Kindle kan du det. Du kan föra över vilken bok du vill till din Kindle och ha allting synkat med iPhone och iPad. En stor, stor skillnad för mig. Och dessutom kan du föra över dem trådlöst till en Kindle. Det kan du inte med en Kobo. Men med en Kindle kan du det.
Du kan göra det direkt från Caliber med kvaran trådlöst om du vill. Du kan göra det från din iPhone trådlöst om du vill. Du kan göra det från din iPad trådlöst om du vill. Det funkar hur bra som helst. Det är en omöjlighet på en Kobo. Det kan du inte. Du är helt, det går inte. Så det är en myt att en Kobo är inte lika lockdown, locked in som en Amazon Kindle. Det är en myt. Det enda du faktiskt kan göra som inte du kan göra på en Kindle, inte de senaste Kindle, du kan det på äldre Kindle, är att installera annan mjukvara. Som på den här Libra H2 har jag installerat CoReader. Det kan du inte göra enkelt på en Paperwhite. Då måste du rota den och allt sånt där. Men på en Kobo kan du göra det jätteenkelt. Installera en annan programvara och läsa böcker i. Och det är väl den enda saken som är i så fall mer öppet med en Kobo e-reader istället för en Kindle e-reader. Det är den stora skillnaden. Men annars är den här mycket enklare att ha med att göra. Du kan föra över trådlöst vilka böcker du vill direkt från din dator utan som helst problem. Så det är det jag tycker är den stora skillnaden. Så därför så är Amazon Kindle värt allting för mig. Det är så enkelt att ha allting i synk med alla mina enheter, iPad, iPhone och Kindle. Så nu kan jag läsa böcker precis vart jag än är. Det spelar ingen roll vart jag än är. Så kan jag läsa allting i synk. Självklart med lite skärmen så man kan få huvudvärk och trötta ögon på iPad och iPhone. Men man kan alltså göra det lite då och då hinner du inte få huvudvärk. Och sen längre stunder på Kindle Paperwhite. Det är så jag läser idag och jag är riktigt älskar det. Så, det var väl allt om Amazon Kindle. Det här är ett avsnitt i min podcast, min svenska podcast Svartlingcast. Så ni kan lyssna på i YouTube Music i framtiden förhoppningsvis. YouTube jobbar på det. Och självklart så kan du se den som en vanlig video som du gör precis nu. Det funkar jättebra där med. Och jag hoppas att ni kan prenumerera på den här YouTube-kanalen. Jag behöver fler prenumeranter. Jag vill ha 1000 prenumeranter innan årets slut så jag kan börja tjäna pengar på den här YouTube-kanalen. Så snälla gör det. Inte bara se på videorna. Snälla prenumerera för det skulle hjälpa mig massor. Så snälla gör det. Tack!